Den här videon presenterar XDelphi-mjukvarans funktioner och facilitatorperspektiv. The Observable är ett öppet projekt som behandlar framtiden för Delphoi-metoden, eller med Delphoi-termer-panelen, som kan nås från den bifogade www-länken eller QR-koden. Innan den här videon är det bra att titta på videon gjord från samma undersökning där projektet granskas från panelmedlemmens perspektiv. Delphoi-metodens framtid behandlas i XDelphi som ett separat projekt med två sessioner eller undersökningar. På projektnivå beskriver Delphoi Manager, det vill säga projektets facilitator, projektet och utarbetar dess undersökningar. Dessutom definierar han panelmedlemmarna och klassificerar dem enligt expertis och intresse. Det är möjligt att göra andra definitioner, men dessa egenskaper är kopplade till användningen av metoden i live-situationer och de presenteras i sin egen video. Panelmedlemmarna kan vara facilitatorer, panelmedlemmar eller AI-bots. Panelmedlemmarna är alltid anonyma. Detta är också fallet när de kallas uttryckligen via e-postadress. Facilitatorn har alternativet att tabellera panelisterna i expertmatrisen, med vilket det är möjligt att titta på och analysera data i grupper. När vi går från projektnivå till session eller förfrågningsnivå ändras vyn. En funktionell ikonrad dyker upp i övre vänstra hörnet av skärmen, där antingen Edit, Facilitate eller Analyze är aktivt. I nästa skärm aktiveras redigeringsläget. På skärmens vänstra sida visas de enskilda frågorna eller informationsdiabilderna, som i XDelphi är namngivna Canvas. Förfrågningens framsida är aktiv, vars innehåll visas endast i redigeringsläge. På höger sida av skärmen finns definitionen av varje Canvas innehåll och ovanför det undersökningens grundsättning. I situationen på bilden är panelen aktiv, det vill säga panelmedlemmarna kan delta i den. Vi flyttar till redigeringsläget från där pilen pekar. När vi går in i redigeringsläget för första gången, det är möjligt att modifiera. Huvudsidans duk består av två skärmdelar, en med text och den andra med en bild. På den högra sidans definitionsområde beskrivs både sessionen eller undersökningen och de enskilda canvasens egenskaper i Properties. I bilden granskas enkätens parametrar General, Interaction och Look. Hoppa till nästa, den första egentliga frågan som är tvådimensionell. Frågevyn består av en rubrik, en textbaserad fråga och en fördelningsmatris för svaren. I matrisen visas de nuvarande svaren som en grå sfärisk bild, samt deras medelvärden med medianen framför, samt övre och undre kvartilen som illustreras med färgade punkter. Om du vill ändra en fråga är det viktigt att komma ihåg att spara, det vill säga publicera, publish-knappen. Frågorna har flera definitionsflikar, general, interaction, look, data, stats. Bilden visar datafliken och dess valda parametrar. Samma fråga kan ställas både i matris och glidform. Statistiska medelvärden väljs på statsfliken. Ofta i Delphi föredrar man samma frågetyp genom hela undersökningen, och det är också vad vi gör här. Det påskyndar utformningen av frågan när frågorna klonas och bara textdelar ändras. Dubbling av frågan görs över Canvas-ikonen med höger musknapp. Vi går nu till Facilitate och snart också till analysläge. Dess användning aktiveras när Delphoi-processen pågår och panelen börjar samla data. Varje frågas struktur observeras på Navigate-fliken, vilket också möjliggör rörelse i den hierarkiska diskussionen. Ackumulerat material kan delas upp med hjälp av filterfunktionen. Det finns andra partitioneringsvariabler än expertgruppering. En facilitator kan till exempel märka kommentarmaterialet krig på det sätt de vill. På analyssidan finns det fyra AI-assisterade funktioner som använder den generativa språkmodellen. Utöver sammanfattningar får vi känslomaterial som övervakas av sentimentanalys och en lista över vad argumentationen saknar så långt. Delphoi-datamaterialet kan köras antingen enkät eller frågevis i text- eller tabellformat
för vidare analys. Avslutningsvis en kort beskrivning av den fyrfasiga processen där en panelmedlem inbjuds att delta i panelen. Förutom den personliga inbjudan kan panelmedlemmen ledas till den öppna panelen via en direktlänk eller QR-kod. Då är varje deltagande unikt. I den sista bilden ser vi i vilket format inbjudan anländer till panelistens e-post. En separat video produceras där fokus ligger på projektet, det vill säga panelen samt dess sessioner, det vill säga undersökningarna från början.